Redan på väg ut i sjön passerar vi älgjägare som sitter i snövädret och nordanvinden. Idag blir det inte trångt ute vid sjön. Vad tror du om chanserna då? Skitbra. På grund av de höga vattenflödena i Västerdalälven har vi valt lite kärnfiske idag. Röding och regnbåge står på schemat. Även här är det rejält blött vid strandkanterna. De byiga vindarna gör att det är kyligt. Kaffepauserna under dagen blir riktigt, riktigt många. Och dagen till ära har Jeanette tagit med sig lite lämmelkaffe. Jeanette visar upp lite survival skills och plockar lite bär och äter dem. Jag har ingen aning om vad det är för någonting. Fisket är riktigt trögt och vi rör oss runt den stora sjön och förflyttar oss ständigt i jakten på fisken. När fisket är ordentligt kämpigt, ja då får man ta till alla medel för att hålla humöret uppe. Sjön som vi fiskar vid idag heter Tandtjärn och ligger i Grangärde fiskevårdsområde. Det är bra i ordning gjort runt sjön och en trevlig stuga och massor av sittplatser att grilla vid. Redan vid första stoppet och första kastet som jag får ut full längd hugger det. Jag får en fisk i första kastet. Jeanette tappar den efter 2 minuter. Jag hinner bara säga att när det börjar så här bra, då brukar det sluta illa. Resten av dagen har vi inte ett enda hugg. Innan vi skiljs åt för dagen, då bestämmer vi oss för att nästa fisketur vi gör tillsammans, ja då blir det flugfiske efter gädda.